Hej! Vi har kommit fram till avsnittet om att låna pengar. Regleringen kring att låna pengar. Och det här är ett viktigt rättsområde. Och ett rättsområde som ni med allra största sannolikhet kommer stöta på någon gång i er vardag. Vi ska titta på skuldebrev som är regleringen kring avtalet kring att låna pengar kan man säga. Och så ska vi titta på säkerheter, vad man kan använda för säkerheter vid lån av pengar. Och sen så ska vi titta på någonting som är väldigt tråkigt för det som det drabbar, nämligen konkurs. Konkursen går vi inte in så där väldigt mycket på lektionen, det kommer i en sista avslutande slide. Men skuldebrev och säkerhet kommer vi prata relativt mycket om. Och vi börjar med att prata skuldebrev och då börjar vi med att konstatera att det är ett form av låneavtal mellan olika parter. Och det är inte ett så kallat formalavtal. Det har vi lärt oss tidigare att formalavtal, de är förknippade då med regler kring vad som måste finnas med i avtalet och hur det ska vara uppkommet det här avtalet för att det ska vara bindande. Eftersom skuldebrevet inte är förknippat med de här regleringarna så är det inget formalavtal och därför kan det också vara exempelvis muntligt. Det måste inte vara skriftligt. Men som jag har sagt tidigare i kursen så är alltid skriftligt att rekommendera framför muntligt. Det är det där med bevisbördan som blir så tung att bära om man inte har skriftliga bevis för det man påstår. Så tänk på det när ni ska låna eller låna ut pengar eller annan egendom. Under rubriken i den här lektionen skuldebrev, alltså under rubriken skuldebrev i den här lektionen, så kommer jag presentera sådant som kan och bör framgå utav ett skuldebrev. Som sagt var så är det inte förknippat med någon reglering kring vad som måste finnas med, men vad som kan och bör kan man ju däremot definiera. Och det kommer jag göra här lite grann. Och jag kommer gå igenom följande. Vem är borgenären? Det är viktigt att det framgår. Och utifrån detta så kan man alltså då utläsa om det är ett enkelt eller ett löpande skuldebrev. Nästa, och det kommer jag givetvis gå in mer på vad som menas med det. Nästa grej som vi kommer att prata om det är då kreditvillkor av olika slag. Alltså räntan, amorteringar och dröjsmål, vad som händer vid dröjsmål. Och det går vi in på mer i detalj varje del för sig här. Två viktiga begrepp då. Borgenär har vi varit inne på tidigare och det är alltså den som i det här fallet lånar ut pengar. Ja, eller man kan säga i allmänhet har någon form av fordran på en motpart. Det är en borgenär. Medan gäldenären då är den som i, när det handlar om att låna pengar, har lånat pengar. Eller som det står här då också är i annat fall i allmänhet belastad med en fordran från en motpart. Alltså att en motpart har en fordran på mig. Då är jag gäldenären. Men vi kommer titta mer i detalj på de här sakerna i kommande slides.